Så ska du upp så. Jag har aldrig känt mig så osmidig i hela mitt liv, tror jag. Nej. Men jag fastnar i repet dessutom. Det kanske inte är det här vi ska göra. Vi har Niklas Andersson med oss. Det ska handla om calisthenics. Så jag tror inte att den här övningen är med, eller? Nej, Niklas skakar på huvudet. Men, inte? Men det är bra bild. Varför hänger jag här för då? Snurra runt dig så. Du, kan du berätta vad som händer med i programmet? Vi ska prata med Jenny Klebom. Kan inte du ta det? Det känns sjukt oseriöst att jag hänger här. Berätta vad vi ska prata. Nej men gud, min rumpa och min mick. Nej men gud. Den bästa bilden i Nyhetsmorgons historia. Nej men gud, sluta. Hjälp. Ha ha ha!